Hur ser egentligen det offentliga Sverige att ekosystemet för anslutningar till gemensamma lösningar ska fungera på ett effektivt och ändamålsenligt sätt? Gemensam målbild 2025, så är tanken att vi ska diskutera något som kan leda emot den målbilden. Vi har samlat upp en riktig drömpanel på det här området och vi välkomnar upp dem alla på en gång. Det är Dan Bergvall från Enera, Eva Sartorius från Internetstiftelsen, Johan Henriksson från Verisec, Kristina Fridenskjöld från Elsmyndigheten och Stefan Karlsson från Stockholms stad. En stor applåd. Välkommen. Tackar. Tackar. Ja. Vad kul att ha er här allihopa. Kristina Fridenskjöld, jag tänkte att vi börjar med dig. Du är chef för avdelningen för digitalisering på Elsmyndigheten och har en bakgrund både från kommunal och privat sektor. Vad tycker du är det viktigaste för ett sånt här ekosystem? Är det att ha ett överenskommet system för att välja bland olika lösningar och standarder, eller att man faktiskt väljer och håller sig till en standard? Ja, men det handlar ju om att jag tror inte att man kan hitta en standard som passar för allt, utan det kommer vara en palett av standarder. Jag tror också att det är viktigt att, nu är vi en sektorspecifik myndighet, så vi verkar inom en sektor, men det är också faktiskt viktigt att försöka hitta standarder som funkar över flera sektorer. Annars så kan vi inte byta information mellan sektorerna som kommer behövas. Och det tänker jag just nu, så pågår en hel del, eller flera regeringsuppdrag inom det här, där vi är en del, en myndighet av flera som jobbar med säkert elektroniskt informationsutbyte. Mm. Där man tittar just på hur ska man kunna skapa byggblock kring API-hantering och liknande. För att vi ska kunna gå ut så att det här är ett bra sätt att bygga på. Mm. Och kan vi få till den typ av standardisering, då tror jag vi på sikt kan nå mycket längre när det gäller att faktiskt kunna hitta bra standarder som olika leverantörer kan bygga lösningar på. Dan Bergvall, du har jobbat ett antal år på Enera och är chef för avdelningen för infrastruktur sedan i somras. Hur tänker du vad som är viktigast för den här typen av ekosystem? Ja, alltså om vi tittar på det så är det ju så att vi inom Enera har ju faktiskt tagit fram tillsammans med regionerna en referensarkitektur för identitet och åtkomst. Och i den så ryms ju flera standarder, alltså att man ska kunna ha möjlighet att välja. Och jag ser väl att det är det som är nyckeln. Alltså att sätta en standard för alltihopa, det är i princip, ja, det är inte lönt att göra. Det blir bara svårt och inlåsningseffekter. Väldigt överens alltså. Mm. Eva Sartorius, du är konceptutvecklare på Internetstiftelsen och har jobbat väldigt länge innan dess med e-legitimationsfrågor på olika sätt, bland annat i e-legitimationsnämnden och Skatteverket. Vad tycker du är viktigast för ett sånt här ekosystem? Om man tittar på Uffes problem så är det ju att alla kravställare, när ni upphandlar, att ni ställer krav på federativ inloggning. Och federativ inloggning bygger idag på en standard som heter SAML 2.0. Men den kan ju bytas ut i framtiden mot till exempel OpenID Connect i federation. Och då är det viktigt att ni inte då låser fast er vid det ena, utan ställ krav på federativ inloggning, och framförallt då när ni handlar in tjänster. Och att man ska vara med i en federation. Och just nu hittills har det varit Zambia man ska vara med i. Och nu kan man säga att det kanske håller på att bli tre federationer man behöver vara med i som tjänst. Mm. Tack för det. Johan Henriksson, du är grundare och vd för Verisec sedan 2003. Och har en väldigt stor erfarenhet av autentisering och auktorisering för privat sektor framförallt. Vad skulle du säga är det viktigaste för sektorns ekosystem 2025? Nej, jag tror att flera har varit inne på det tidigare. Så det handlar om öppna och tydliga och konsekventa spelregler någonstans. Som ett privat bolag som levererar in saker i någonting, då kan vi inte ha standarder som ändras precis hela tiden. Vi ska ha ganska tydliga liksom, indikationer att gör vi de här sakerna, uppfyller vi det här tillitsramverket, uppfyller vi det här regelverket, då kan kunder använda våra system. Så det är ena sidan utav det. Den andra, det är en lojalitet från de som har satt ner de här standarderna. Det vill säga, börja inte med att skapa massa undantag i sådana fall och dispenser för lösningar som inte uppfyller kraven, utan var då tydliga och ståndaktiga och säg, det här är det vi vill ha, och då kommer vi upphandla det, för då kommer det finnas både vi och andra som vill leverera in lösningar i det här, för i grund och botten tjänar vi ju pengar på det här. Och är man så tydlig och konsekvent, då finns alla möjligheter för att skapa en dynamisk marknad med bra prissättning och alla de här grejerna och tjänsteutveckling, innovation och så vidare. Men det tycker jag är viktiga delar. Tydlighet.
Tack för det. Och sist men inte minst Stefan Karlsson som är CTO på Stockholms stad. Tittar man på din LinkedIn så ser man att du är en maratonlöpare där någonstans 20 år tror jag du har jobbat i staden. Så guldklockan närmar sig. Vad skulle du säga är det viktigaste för sektorns ekosystem för 2025? Det är kul att vara sist ut när alla har sagt allt redan. Man kanske bara kan hålla med. Jag vill ändå understryka att det nämndes till exempel 3 federationer här. Alltså i min värld handlar det här väldigt mycket om att vi behöver lyftas en nivå. Mm. Så det vi behöver är sektorsoberoende federationslösningar, tillitramverk. Då behöver man skilja lite på vad man kan lägga på de olika nivåerna. Det stod ju här någonstans i programmet om behörighetsfederationer. Mm. Man måste skilja på identitetshantering och behörighetshantering. Identitetshantering är på den nivån att det borde vara helt verksamhetsprocessoberoende. Det borde finnas helt sektorsoberoende federationer. Så länge vi inte har det så bygger vi stuprör och då kommer det bli fel. Behörighetshanteringen är lite mer komplicerad för det handlar ju verkligen om vilken typ av verksamhet du har. Mm. Men jag menar det behöver lyftas en nivå. Vi behöver vara sektorsoberoende. Det är där nyckeln är. Eva? Där finns det ju ett svar på Stefans behov, nämligen det finns ju Sweden Connect som är den nya svenska identitetsfederationen. Så man bara är ute efter identiteten, men det vi också behöver är ju behörighetsfederationer. Vi kallar det då för identitets- och behörighetsfederationer, men jag håller helt med dig för övrigt. Så få som möjligt och att det ska vara så enkelt som möjligt att ansluta sig. Jag tänker också att vi ganska tidigt i den här panelen tar och diskuterar det här med förändringarna som skedde i fredags nu. När Internetstiftelsen ensam tog över ansvaret för Sambi. Och E-hälsomyndigheten tar ansvar för ett samverkansforum för bland annat Sambi och övriga operatörer. Och om det sen tillkommer fler. Jag tänkte om du Kristina vill börja med och berätta hur ni tänkte när ni då egentligen ni och de andra lämnade Sambi och bestämde för att starta det här samverkansforumet. Mm. Det här är egentligen en lång historia, jag ska försöka ta den kort. Men samarbetet Sambi påbörjade ju faktiskt redan 2011, om jag har rätt för mig, i diskussioner. Det var ju dåvarande Apoteken Service AB, det var CIS, det var .se och det var SKL. Och det var en väldigt god tanke och man började bygga just tanken kring en gemensam federation. 2011, idag är vi på 2019, snart 2020. Det har hänt mycket sedan dess. Apoteket Service blev till E-hälsomyndigheten 2014. Vi fick Inera som spelare och så vidare. Det vill säga att det har hänt mycket förändringar. Vi tror fortfarande att tanken kring den här typen av federation är väldigt god. Men vi har också sett rent praktiskt att hitta en lösning för alla våra 15 000 aktörer som är både regioner och kommuner men även apotek, veterinärer, privata förskrivare har varit svårt. Och under den här resans gång så har vi också fått uppdrag på oss med ny lagstiftning som träder i kraft i och med att vi bygger nationella läkemedelslistan som gör att vi har behövt se till att alla kommer upp på en högre säkerhetsnivå än tidigare. Mm. Och med det så såg vi då möjligheten att skapa en lättare väg för en del kommuner och regioner som så vill genom att kunna få återanvända en del av de processer de redan genomgår. Och vi har också sett då att det kan vara ett bra val helt enkelt att våra aktörer kan välja olika vägar. Men att vi dock ställer samma krav på alla de här. Vi har också då en tredje part, så vi har ju Sambi och Inera idag då. Sen har också Svenska ID bett att granska dem för att se om de kan bli en operatör. Men det här kommer vi berätta mer om, jag och Steven, under eftermiddagen. Just det. Efter lunch. Jag tänker Eva eller Dan, har ni lust att kommentera också ert perspektiv på det som hänt? Min bild är att det tröga är att vilja och kunna bli granskad när det gäller kravet som vi kallar för A3, alltså det systematiska informationssäkerhetsarbetet. Och att det är det man då tycker, har man gått igenom sitt granskning så kan väl det räcka. Och ja, till viss del kan det räcka, men det behövs lite till för att nå upp till E-hälsomyndighetens krav. Så jag är inte säker på att det här med att dela upp till 3 löser det egentliga problemet. Ja. Ja, alltså jag håller ju med Kristina här om att det är ju, långsiktiga är ju att vi ska ha en federation för identitet och åtkomst och inte 3. Det tror inte jag heller på. Utan det vi gör nu egentligen med Inera, det som kallas Inera-federationen, det är ju inte en federation för att federera single sign-on eller något sånt eller som vi tänker bygga. Utan det handlar egentligen bara om åtkomst till E-hälsomyndighetens system. Och det är därför det existerar. Alltså vi ser ju att det är väldigt svårt för alla våra kunder
och ägare att faktiskt tillmötesgå de här kraven på den korta tiden som finns tills det måste vara på plats. Och därför bildades Inera Federationen, för man ser att där har man redan regelverken på plats. Man följer upp och granskar de anslutna utifrån att de har system för informationssäkerhet. Så. Hur ser ni då på single sign-on-perspektivet som ändå varit en del av Sambi-perspektivet mycket utifrån det praktiska, och som när vi hört Uffe, de här delarna är ju sådana saker som man ser det finns ett stort behov av? Jag ser ju att det är väldigt lätt att åstadkomma single sign-on under förutsättning att både användarorganisationen och de tjänster man ska logga in i finns i en och samma Samhäll 2-federation. Johan? Kan man säga så här att det problemet Uffe beskrev, det är lika gammalt som mig i branschen, det vill säga 25 år har jag hållit på med att brottas med just den typen av fråga. Alltså det finns ju tekniska lösningar. Jag tycker, precis som Eva, federationsvägen är vägen att gå när det gäller sådana här sektorgemensamma lösningar, om man kan. Men sedan kan det finnas system där det inte går att använda det av olika skäl. Det kan vara en röntgenapparat som inte vill prata med omvärlden på riktigt det sättet som man skulle vilja. Fine, då kanske man får lösa det lite vid sidan om. Men tekniken är inget hinder idag. Det är det verkligen inte, utan det går att lösa de här problemen. Uffe behöver faktiskt inte jobba på det där sättet om man inte vill. Eller han kanske måste göra det. Men. Ja. Och ni kan egentligen gärna ta och spinna vidare, tycker jag, på det temat från diskussionen som vi hade nu på första panelen också, lite grann om, ja, men om de här tekniska lösningarna finns, hur kommer det sig då att vi har hamnat i den här situationen? Och varför har vi inte ordnat det om det är ändå ganska enkelt? Vill du fortsätta, Johan? Absolut. Nu ska jag bara berätta att jag är fritidspolitiker också. Så att nu säger jag det här med insikt om att jag kritiserar mig själv också. Men jag tycker att det är i grund och botten problem med den politiska styrningen. Vi har inte haft någon sån. Det är inte helt tydligt när man kommer in i den här världen. Vilken fråga äger Inera eller SKL eller DIGG eller 13 andra som har synpunkter, utan det bollas in olika saker, det bollas in initiativ. Leverantörerna står och kliar sig och bara undrar, vem är det vi ska förhålla oss till? Det här är inte optimalt på det sättet, och jag hade hoppats på en ännu tydligare styrning från när vi fick DIGG som myndighet. Det har inte riktigt inträffat ännu, och det kanske beror på att det inte har gått så lång tid, men vi måste till ett läge där vi ställer tydligare krav ända längst upp och att det liksom sipprar ner. För annars kommer vi sitta i de här problemen. Vi kan inte bara lösa ett problem för Region Stockholm och säga att det är bra. Vi måste lösa det för hela Sverige, och det handlar inte om att vi ska välja en leverantör, absolut inte. Men då ska vi ha standarder och olika saker som gör att vi kan ha en frisk och sund marknad. Absolut. Mm. Stefan. Ja. Jag har inte sagt något på länge, så det är dags att säga något. Nej, men jag vill bara understryka det. Jag håller helt med. Alltså, DIGG har inte funnits så länge. Kommunen har inte varit delägare i Inera så länge heller. Alla bitar finns egentligen på plats för att det här ska kunna landa rätt. Det behöver ta lite tid och behöver göras i rätt ordning. Men federationslösning är absolut lösningen. Lägga rätt saker på rätt nivå och sen att varje spelare hittar sin nisch och sin förhållande till varann. Mm. Så jag tror jag vet vad som borde göras. Eller jag vet. Vi vet nog tillsammans vad som borde göras. Det är inte komplicerat tekniskt, det är det absolut inte. Mm. Och samtidigt har det gått ganska lång tid. Jag menar, vi hörde ju någonstans 2011-2012 i alla fall, så var ju ändå Sambi som projekt igång. Och man har inte kommit så långt i så många dimensioner. Nu har blir det 3 stycken operatörer, och vi säger fortfarande att vi tror att det här ändå ska landa i en gemensam lösning på sikt. Vad kan vi lära oss nu av de här 7 åren då, som kanske gått 7-8 åren, som gör att det ska gå snabbare ändå liksom sätta ihop den här säcken, tror ni? På vägen framåt. Christine. Jag kan ju ta en egen reflektion, och det är kanske att när man går in i den här typen av samarbeten så måste det vara mycket tydligare vem som gör vad och vilket ansvar varje part har. Det är väldigt svårt att bygga den här typen av samarbeten på bara någon typ av gentleman's agreement. Mm. Men jag tror också att det är viktigt att inte bara hitta på nytt, utan faktiskt göra det som vi också ser i andra regeringsuppdrag, det vill säga att man tittar nu på vilka standard finns det som redan används ute, till exempel bland kommuner och andra, för att se, finns det några goda exempel och lyfta fram dem
Och på det sättet komma snabbare på banan. Och nu pratar jag inte bara just kring identitetsbehörighetsfederation då. Men just att vi behöver standardisera på många plan. Och just din tidigare fråga kring hur har det blivit så här. Och då tänker jag lite som de föregående panelen tog upp då. Att vi har ju haft en väldigt... Vi har startat tidigt med digitalisering i Sverige och vi har velat göra mycket, vilket gör att vi har fått den otroliga paletten av olika system. Och vi har också lagen om offentlig upphandling, vilket gör att man går in i en upphandlingsskede och binder sig under ett antal år. Och det kan jag reflektera från min tid på kommunen, där vi då i Blekinge försökte ha ett samarbete med de fem kommunerna kring att hitta gemensamma upphandlingar inom IT. Och det var väldigt svårarbetat just utifrån att alla satt i olika avtal med olika längd och olika tidpunkter när man skulle upphandla nytt. Mm. Så det kanske också är någonting att börja titta långsiktigt på. Vilka ska vi ha partnerskap med och hur gör vi när vi ska gå in i något nytt och ska upphandla? Kan vi göra gemensamma kravställningar? Kan vi göra avtal där vi kan hänga på varandra och så liknande? Någon av varandra som ser några lärdomar? Dan? Ja, alltså jag tror ju att när 2011 bildade Sambi och jag tror ju att man då siktade på att skapa single sign-on var ju huvudsyftet egentligen för över organisationsgränser. Men man har haft så mycket bekymmer på hemmaplan med de här sakerna. Så det man har tittat på, och det är ju mer introvert. Nu i dagsläget så är det ju så att vi har kommit så pass långt så det finns så pass mycket framtaget som gör att man följer man de delarna men ändå tittar introvert så kommer man närmare hela tiden det som är då single sign-on över organisationsgränser också. Vilket gör att det spelar ingen roll om man alltså vill sikta långt på en gång. Siktar man kort så kommer man ändå komma framåt mot det gemensamma målet i slutändan. Mm. Eva? Ja, jag har ett ännu tidigare förflutet från Skatteverket och där styrde man med stenhård hand mot single sign-on och det var helt nödvändigt att det var stenhård hand. Alltså att det måste med alla kravställningar, hög prioritet, annars så blir det inte. Kan det vara så att man skulle vara betjänt av att E-hälsomyndigheten får ett ännu tydligare uppdrag kring att just driva val av standarder i vissa delar kanske? Ta en större roll där. Nu ser vi ju det vad gäller säkerhetskraven som ställs här till exempel. Skulle vi behöva ha ännu fler krav för att driva oss in i samma riktning? Jag kan ju tycka att det är regeringsuppdraget som jag pratade om här, säkert elektroniskt informationsutbyte som är över olika sektorer. Det är ju ett sätt att faktiskt vi kan bidra till att bygga ramverk. Inte bara för vår sektor utan över sektorsgränserna. Mm. Vi har också fått ett annat uppdrag kring nationella gemensamma specifikationer som handlar om att titta på vilka standarder som används inom socialtjänst och kommuner och för att då kunna tillhandahålla och förvalta dem, inte innehållet utan bara rent tekniskt, men ändå samla dem och skapa beskrivningar för hur de kan användas. Så att den här typen av regeringsuppdrag kommer ju till oss nu och det ser vi positivt på. Vi för också en dialog med DIGG och precis som ni andra säger så hade vi ju, i alla fall jag, stora förhoppningar på att de skulle kunna rivstarta, men givetvis måste de ju lägga en grund för sin myndighet. Men vi ser nu också att de får ju de här uppdragen att hålla ihop de här sektorsövergripande uppdragen kring grunddata, informationsdelning och så vidare. Så att jag tror nog att de kommer att kunna bli en väldigt bra spelare på det nationella planet. Medan vi då kan se till att applicera det på det sektorspecifika planet. Mm. Tänker Stefan, du som behovsägare så att säga, längst ut där. Hur ser du på så att säga, ökat stöd vad gäller val av standarder jämfört med krav och så vidare och den riktningen vart man borde gå? Först måste jag säga att det ser väldigt olika ut för olika kommuner. Och det är där också till exempel som Minera kommer in som en part som behöver ha hela paletten. Därför är det lättare för Stockholms stad till exempel att vi ligger långt fram. Vi har gjort hela den här resan internt själva. Vi har all teknik på plats. Vi var jättetidigt in i Sambi. Som någon sa för på någon konferens, var på hälften av kommunerna i Sverige är mindre än Hedemora. Alla har liksom inte alla förutsättningar att bara kunna kliva in i en federation enkelt med egen kraft och egna resurser. Så dels behöver man ha lösningar som faktiskt passar alla kommuner. Man får inte tro att 290 kommuner har samma behov. Sen är det som har sagts här och som jag upprepar flera gånger. Jag tror att DIGG har en nyckelposition här. DIGG fanns inte när vi pratade om när Sambi infördes. Kommunerna var inte delägare i Nera när Sambi infördes. Förutsättningar nu för att göra saker rätt och göra saker i rätt ordning finns.
Och jag tror DIGG måste vara den som tar ledartröjan. För det är lätt att man bygger nya stuprör, fast bredare stuprör. Vi behöver veta vad som ska ligga på vilken nivå och sen göra det i rätt ordning. Och då får det i värsta fall ta lite tid. Det brukar vi säga internt i Stockholm också. Hellre långsamt och rätt än fort och fel. Eva? Får jag bara kommentera där att Stefan företräder just en kommun som har lyckats med SSO. Det finns ju två stora organisationer i landet som jag känner till som har det, och det är Skatteverket och Stockholms stad. Tack för det. Nu har vi så att säga de här tre operatörerna som kommer fram här egentligen. Kan man säga någonting då om vad vi ser att de här tre olika operatörernas roller kommer vara, i den mån de kommer ändå skilja sig åt? Är det någon som har lust att ge sig på den frågan? Stina. Nej, men en tydlig skillnad är ju till exempel Lineras alternativ. Den är ju möjlig för regioner och kommuner, det vill säga era kunder, och inte för andra aktörer. Men vi har ju då, som jag sa då, veterinärer, och vi har apotek och vi har privata förskrivare som inte är offentligt finansierade. Vi har också fritidsförskrivarna. Så att det finns ju till exempel att enbart ha ett Linera-alternativ i det här läget hade inte varit det. Sambi finns ju fortfarande, men i och med att nu Internetstiftelsen tar över det, så får vi också en tydlighet som har efterfrågats de senaste åren, där man har ställt frågor till oss kring, ja, men hur ser styrningen ut och vem ansvarar för vad. Och så får vi se då, vi har ju en tredje part som knackar på dörren, och där granskning pågår för att se att de motsvarar då kraven. Men jag ser det som att vi nu har en möjlighet för alla våra olika typer av aktörer att hitta en lösning som passar, men med en gemensam kravställning i botten från vår sida. Och det här kanske inte, i den bästa av världar hade vi haft en lösning. Nu är det här ett sätt att hitta en bra lösning för alla, för att komma vidare så att vi inte står still. Mm. Hur känner ni övriga på det? Och som önskar Johan. Jag tänkte på en sak som Kristina sa, som jag tror är jätteviktigt att ta med sig även i andra sammanhang, att välfärd är ju inte någonting som bara är det offentliga, utan det är ju väldigt mycket privata aktörer som bidrar till välfärd, och du nämnde veterinärer, men det finns ju skolor, det finns alla möjliga olika organisationer som bidrar till det här. Och då kommer vi tillbaka till en punkt som Eva var inne på, att det finns ju en ID-federation, den heter Sweden Connect, men där har vi bland annat det problemet att där har man låst ut de här privata aktörerna för tillfället, och det är väldigt, väldigt olyckligt när man gör den typen av distinktion. Det här är ett privat företag, det här är ett offentligt företag. För då kommer man få någonting som inte funkar på sikt. Och här är det jätteviktigt att man fångar upp alla de parter som är involverade för att skapa en riktigt, riktigt bra, långsiktig och hållbar lösning. Mm. Eva? Och min kommentar är att om man klarar som vårdgivare e-hälsomyndighetens krav, som nu förtydligas, och om man då ställer kravet på federativ inloggning när man upphandlar, då är det väldigt lätt att gå med i Sambi. Mm. Jag tänkte fråga också till dig, Dan, utifrån det här med privata aktörer. Finns det någon, hur kommer det sig att man inte levererar sin lösning till privata aktörer i dagsläget? Alltså, i dagsläget så är det så att kravet är ju att du ska använda SITS, du ska använda HSA, och du ska då antingen använda den nationella IDP:n eller också ansöka om att få en egen IDP godkänd. Så det är den kombinationen som då är tvingande liksom, för att vi ska kunna ansluta mot e-hälsomyndighetens system. Och i dagsläget, det privata aktörer, vi jobbar ju med att våra ägare, det är de som beslutar vilka tjänster som vi ska jobba med. Och i det här fallet så är det då så att vi jobbar med att få till den här federationen för våra ägares skull. Just det. Kan man se ett scenario i framtiden där andra, till exempel just sådana som tillhandahåller privat eller offentligt finansierad vård, också får tillgång till den typen av tjänster? Ja, men absolut. Det är ju sånt som vi tittar på kontinuerligt hela tiden. Om det är så att vi ska erbjuda det också vidare. Kan ni berätta lite också hur ni ser för ekosystemet 2025? Ni är alla inne på det egentligen, att det handlar nog inte bara om att se det här som det sektorspecifika inom vård och omsorg, utan man behöver se helhetsperspektivet över fler sektorer. Hur ser ni att vägen framåt ser ut där, när man ska till exempel få med skolans värld, man ska få med mer administrativa myndighetstjänster och andra? Och du var inne också på det här med över det uppdrag som ni har fått, som också är sektorsövergripande. Hur kommer vägen se ut, och när kan vi börja tänka och se att saker funkar vid gränserna? Eva?
Ja, där kan jag ju se själva lösningen växa fram som antingen är Sweden Connect eller något Sweden Connect liknande där man håller reda på egenskaper hos federationsmedlemmarna. Och de egenskaperna kan ju symboliseras tekniskt av olika attribut eller flaggor som vi lite populärt kallar det för. Och en flagga kan ju vara att man är vårdgivare och en annan flagga är vilken lägsta tillitsnivå på e-läget man accepterar. Och en tredje flagga kan vara vilken attributspes man vill följa. Och den kanske viktigaste flaggan i det här sammanhanget kan vara hur långt har jag kommit i mitt informationssäkerhetsarbete. Just det. Någon annan som vill drista sig till just det där perspektivet? När får vi ihop det? Ja, när vi får ihop det kan jag nog inte svara på. Men jag tänkte bara reflektera över att vi har gjort Stockholms stad en stor organisation. Det glömmer alltid exakt hur många vi är. Det är 45, 48 någonting, olika förvaltningar och bolag. Vi har i många års tid gjort resan av att vi har varit tvungna att standardisera, konsolidera, centralisera plattformar och infrastruktur internt i stan för att vi ska kunna samverka internt inom Stockholms stad i olika myndigheter och olika organisationsnummer och så. Det är en svår resa att göra. Den är ännu svårare att göra nationellt. Mm. Men nyckeln för oss är att på riktigt identifiera vad är egentligen verksamhetsprocess oberoende plattformar, infrastruktur, arkitekturer. Det är det man behöver identifiera. Och där finns teknik, infrastrukturdelar, identitetsfederationer och allt för massa andra saker också. Som på riktigt egentligen, mitt jobb som CTO i Stockholms stad är egentligen att ha hand om eller verksamhetsprocess oberoende plattformar, infrastruktur. I en perfekt värld i framtiden skulle allt det som jag ansvarar för i Stockholms stad kunna vara nationellt. Egentligen. Det kommer antagligen inte ske inom min livstid och den kommunala självstyrelsen och så kommer lite i vägen. Men man måste ändå identifiera vad som på riktigt är verksamhetsprocess och beroende. Mm. För försöker man lyfta upp saker som påverkas av verksamhetsprocesserna, då kommer det att krocka med den kommunala självstyrelsen och då kommer man att fastna längs vägen. Och sen får man inte heller glömma, det här handlar inte bara om den tekniska interoperabiliteten, utan informationsarkitekturlagret måste finnas med här också. Det spelar ingen roll hur bra vi är tekniskt på att samverka om vi inte också har informationsarkitektur. Och det ligger också i DIGs grunduppdrag och kommer att tas vidare. Mm. Dan, hade du också lust? Nej, inget speciellt. Jag kan bara tillägga att jag tror att det här är ett löpande arbete som måste ske. Jag tror inte vi kommer att säga att den dagen är vi färdiga. Det året så är vi färdiga och då kan vi sätta oss ner. Utan utvecklingen sker ju samtidigt som vi står här och pratar. Vi ser ju vad som har hänt på 7 år bakåt. Vi kan knappast säga om vad som händer, hur det kommer se ut om 7 år framåt. Mm. Men vi kan ta steg för steg och gå mot en större standardisering och mer liknande sätt att arbeta. Men färdiga, jag tror utvecklingen är, det blir vi inte. Det blir vi inte. Jag tänkte att vi öppnar upp för publikfrågor om det är någon som vill vifta för det. Ni får fundera på det. Under tiden tänkte jag knyta an till det här perspektivet som vi pratade om. Det kostar väldigt mycket pengar dessutom när man inte får den här typen av saker att fungera. Du, Eva, nämnde att Stockholms stad och Skatteverket är de två av organisationer som har fått till en sån single sign-on-miljö. Ni har ju gjort detta för ni tror att ni sparar så att säga, resurser, tid och pengar. Jag satt faktiskt och sökte på det inför det här om man kunde se siffror på vad man har att vinna av de här delarna för att liksom kunna sätta en siffra på. Blir det dessutom värt att även i den här 2,5-3-årsperspektivet ta och gå in och göra lite quick fixes för att faktiskt hämta hem det. Har du någon idé utifrån ditt perspektiv om det kanske är värt ändå att göra en del quick fixes och inte behöva att vänta hela vägen tills att det här löser sig 3 år in i framtiden med ännu framtidens vårdsystem? Det är svårt. Jag önskar att vår resa, vi har inte gjort de här business casen så vi kan visa hur mycket pengar vi har sparat. Det har varit en serie olika beslut, mer eller mindre baserat på sunt förnuft och liksom, nöden har lett oss in i att det är så här självklart vi måste göra. Sen vet jag inte om jag förstod din fråga fullt ut där, men det är klart, jag tror inte att vi kan gå från nuläge till den perfekta världen i ett steg. Utan det här kommer att handla om små steg längs vägen och det bästa får aldrig bli godas fiende som man brukar säga, utan kan vi gemensamt tanka oss fram och att alla de olika parter som finns på nationell nivå faktiskt driver samma agenda och vet vad de andra parterna gör. För så känns det inte som det alltid har varit. Mm. Då kommer det här bli bra. Mm. Men återigen, ingen aning om när. Nej, min fråga blir ju konkret att när man ser Uffes exempel så känns det ju nästan väldigt självklart att skulle man börja räkna lite noggrannare på det här så borde det gå ganska lätt att räkna hem den här typen av SSO-lösningar. Och det är det jag tänkte, om det är någon i Sverige eller någon i publiken som kan berätta om man har räknat på det här. Ja, det är en bra fråga. En bra fråga. Johan.
Eller? Nej, men jag tänkte, det var något år sedan, så det kom någon utredning just kring det här att vi är väldigt dåliga på att räkna på vad vi får igen av de här digitala investeringarna. Och det blir lite extra pikant när vi lyfter fram digitaliseringen som ett sätt att rädda välfärden i Sverige. Då kanske vi faktiskt ska lägga lite mer tid och kraft på att försöka bottna den frågan och faktiskt räkna hem olika investeringar, för då kan vi också visa upp dem, inte bara som goda exempel och intressanta kuriosa, utan faktiskt visa på reda siffror. Här har vi faktiskt sparat så här mycket. Och det handlar ju inte om, då har vi också kunnat säga upp så här många, det är där man gör en liten miss, utan det handlar om att här har människor kunnat gå och göra någonting mer konstruktivt än vad de kunde göra tidigare. Istället för att sitta som Uffe och logga in i 15 minuter per dag, så kan tiden ägnas åt någonting vettigare. Så att jag förespråkar verkligen att man börjar räkna lite mer på det här. Det finns en utmaning också, i alla fall i mitt perspektiv, och det gäller nog de flesta kommuner och andra offentliga organisationer, att framförallt när det handlar om infrastrukturinvesteringar, och vi vet intuitivt, och vi kan också utreda oss fram till vad som borde vara den perfekta världen, och vi vill gå dit, men det kräver investeringar på en plats i organisationen och i en tid i tiden när effektemtagningen sker på andra platser och andra tider. Och liksom beslutssystemen i offentlig sektor och kommunal verksamhet är inte byggda för det. Det är svårt att få investeringsbeslut för sånt där effekterna sker i andra tider på andra platser. Så här på nationell nivå vet jag inte hur man kan lösa den knuten, men det kan behövas fler centrala initiativ, anslagsfinansiering och sånt liksom, för det kommer inte ske av sig själv bara för att det är en bra idé. Annars kan man fastna i de 2% som Daniel pratade om också. Svårt att lägga på mer pengar för digitaliseringen där. Eva? Och jag vill påminna om upphandlingsperspektivet, att innan någon hög chef godkänner upphandlingsunderlaget som ska gå ut till leverantörerna, så ska det stå mer krav på att stödja federativ inloggning. Tack för det. Jag tänker att vi ska få avsluta med, om ni kort har lust att lyfta en sak som ni tycker är viktigaste som vi här i rummet borde fokusera på i att utveckla samverkan kring det här med ekosystemet för anslutningar då av gemensamma tjänster fram till 2025. Har ni någonting som ni vill skicka med er till det här? Det här är liksom intelligensian eller de här frågorna. Är det någon som har lust att känna sig manad att börja? Ja, så från Enera kan vi väl i sådana fall. Vi har ju jobbat med våra ägare under en längre tid med den här referensarkitekturen. Och ser väl att den är ju en väg framåt. Så det är egentligen, börja jobba med den, och i sådana fall, det spelar ingen roll om det är på hemmaplan eller om det är att ni siktar högre, utan börja där tror jag. För då kommer ni komma rätt till slut, vilken väg ni än går då. Mm. Tack då. Kristina? Ja, jag tror just att det här med samverkan bygger mycket på transparens. Våga vara öppen med vad man sitter med och lyssna in och se om andra sitter med liknande eller har lösningar på det man har. Så att transparens och samverkan. Tack för det. Eva? Utöver det jag brukar tjata om, satsa på öppna, säkra API:er i allt ni handlar upp också. Johan? Ja, då får jag väl repetera mig att jag tycker också att har man lösningar som är certifierade och som uppfyller de standarder som man nu tycker är viktiga, då ska man också se till att man använder dem. Inte göra undantag, därför att då får man ett problem på marknaden till slut. Tack Johan. Och sista medskicket från Stefan. Ja, vad ska jag säga? Mitt mantra brukar vara tillåt aldrig att tekniken cementerar organisatoriska stuprör. Och sen, egentligen är det mer till på den nationella nivån, till alla som jobbar i offentlig sektor. Vi behöver ha en gemensam målarkitektur, en målbild. Det är så här det borde se ut när vi når den där perfektionen. Och sen kan vi överens om vilka steg vi ska ta längs vägen dit. Men har vi inte den gemensamma, då kommer vi gå lite mer snett än vad vi faktiskt nog behöver göra. Och där, återigen, jag hoppas och tror på dig tillsammans med alla andra part. Mm. Stefan, Kristina, Eva, Dan och Johan, en stor applåd till er alla. Tackar.